Fan, jag skar mig på någonting. Jag vet inte fan vad det är för någonting. Svider som fan. Men i alla fall, vi ska inte prata om skärsår eller någonting sånt. Utan idag så tänkte jag faktiskt att vi skulle börja med en helt ny serie på min kanal. En serie för er kamerintresserade. Om ni vill gå ifrån automatik till att vara ett manuellt pro. Jag är inget manuellt pro själv, men jag kör absolut inte manuell eller automatik. Bilder blir så sjukt stela då. Det är ofta så här standard Svensson. Någon som bara köper en systemkamera bara för att den tycker att det är coolt. Och så går den all-in automatik när hon lika gärna kunde köpa en kompakt kamera och få samma kvalitet. Ungefär. Det sättet som man ofta ser att någon kör på automatik är att när den trycker på brytaren så smäller blixten upp. Man bara, den där blixten ska du inte använda. Den har så fula bilder. Men nu ska vi inte snacka om varför automatik är fult. Men det är så stor skillnad på att använda automatik och manuellt. Du får en mycket mer, du får en bättre bild helt enkelt. I första avsnittet, det vill säga i det här avsnittet, så tänkte jag gå igenom vad Blender är för någonting. Och i nästa avsnitt tror jag faktiskt att vi kommer gå igenom slutartid. Och så kommer vi ta ISO och så kommer vi ta vitbalans och exponering. Hur du får en bra exponering, det vill säga ljus. Skillnader i bilden och så. Och i sista avsnittet så tänkte jag gå igenom vad olika objektiv fyller för funktioner. För du har ju till exempel ett vidvinkelobjektiv, det är bredare. Och sen så har du telezoom och massa såna grejer. Jag tänker gå igenom det i sista avsnittet. Jag tänker gå igenom lite olika objektiv och vad de har för funktioner. För som sagt, du kan ju inte köpa ett vidvinkelobjektiv om du ska fota en fotbollsmatch. Nej, don't do it. Det är ingen bra idé. Men idag i alla fall så ska vi snacka om bländare. Vad är bländare? Jo, bländare är små lameller. Eller man, det är som en så här lucka, fast den är en cirkel, som stänger sig och öppnar sig beroende på hur mycket ljus du vill släppa in i din kamera. Så bländaren mäter man oftast upp i en skala som börjar på, man skriver F, snedstreck. Och så är det oftast typ från 1,2 tror jag, den mest öppna bländaren jag har sett. Ändå på 1,2, men det finns säkert mycket mer öppna. Och ju högre siffran är, det vill säga typ F30, då är bländaren nästan stängd. Så då får du knappt in något ljus alls. Så ju lägre siffra, ju mer öppen är den. Och så ju högre siffra, ju mer stängd är den. Kortfattat. Så det är den som sköter hur mycket ljus som ska släppas in i kameran. Vad fyller den här för funktion då? Jo, bländaren justerar inte bara hur mycket ljus som ska släppas in. Utan har du en mer öppen bländare, det vill säga att du släpper in mer ljus. Jo, så får du även ett mycket kortare skärpedjup. Och skärpedjup, det kan man bygga upp. Till exempel, här är skärpedjupet liksom. Här emellan ser du vad det är för någonting. Här emellan liksom. Det är där du ska fota. Och här är skärpedjupet. Så här bakom är det suddigt och här framför är det suddigt. Jättesvårt att förklara. Ju mer öppen bländaren är, ju mer ljus du släpper in, ju kortare blir skärpedjupet. Så ska du till exempel fota ett porträtt, då vill du oftast ha väldigt kort skärpedjup. Så då vill du ha en väldigt öppen bländare, det vill säga typ F1,8 eller någonting sånt. Så att du verkligen spränger ut bakgrunden så att det blir mycket snyggare. Sen kan du oftast ha någon, kanske någon blad eller någonting framför så att det blir lite kontrast i bilden. Och då sprängs det också ut, så det blir suddigt framför och suddigt bakom motivet. Men ska du fota ett landskap, då vill du ju inte att förgrunden ska vara jättetydlig och bakgrunden blir jättesuddig. Så om du till exempel fotar ett berg med sjö framför, då vill man ju inte att sjön ska vara suddig och berget vara jättetydligt. Det vill man ju inte, man vill att hela bilden ska vara tydlig. Så då kör man oftast med en mycket högre bländare, det vill säga en mer stängd bländare. Sen finns det även andra funktioner som man använder bländaren till. Om du till exempel vill fota en sjö eller en fyrverkeri eller någonting med långslutartid så får du så här fina streck. Eller om du vill fota en sjö som rinner och vill få en mycket mer skummig och mjukare liksom flow i vattnet, då vill du köra på en längre slutartid. Slutartid kommer jag gå igenom nästa avsnitt, så bli inte orolig att ni inte vet vad slutartiden är för någonting, utan det kommer vi gå igenom. Men när du har en längre slutartid så blir bilden mycket ljusare. Så då kan du välja att stänga bländaren lite för att kompensera så att du inte får en överdriven exponering så att du inte ser vad det är för någonting på bilden. Så då kör du med en mer stängd bländare och så får du en mycket bättre ljus på den här långa slutartiden. Kortfattat. Så finns det ju olika objektiv, har olik bländarbredd. Som till exempel det här objektivet som jag kör med nu, det kan gå med en bländare ända ner till 1,4, vilket är otroligt, otroligt öppet. Men sen om man tar till exempel ett sån här kitobjektiv, det här är Canons kitobjektiv, EF 18-15mm. Det har bara en bländare som kan gå ända ner till 3,5mm. Men sen, nej 3,5mm, vad säger jag? F3,5. Så om du zoomar också, då kommer bländaren bli mer och mer stängd. Så vid full zoom så kan du bara ha bländaren på F4
4,5. Vilket är, alltså, då får du ju inte så mycket det roligt skärpedjup, utan då är det bara standardfoto. Sen har vi det här objektivet som kallas för Nifty 50. Konstigt namn. Men det är just för att det här objektivet kostar typ bara 900 spänn. Men det är så sjukt bra. Se om vi kan få någon fokus på det. Kom igen, där. Det här är Nifty 50. Är ett objektiv som kostar som sagt 900 spänn. Och kan gå ända till 1,8. Alltså den kan ha en väldigt öppen bländare. Så det här objektivet är ett så sjukt bra nybörjarobjektiv om man vill börja leka med porträtt och sådär. Så man kan spränga ut bakgrunden på ett väldigt, väldigt, väldigt simpelt sätt. Men problemet är att det är ett 50 mm objektiv. Det vill säga att det är alltid inzoomat. Så det är ingen så här, du kan inte gå och vlogga med det. Det kan du glömma, för det är alltid inzoomat. Men det går dyngbra till att göra porträtt med, eller schyssta b-rolls och sådär, där man verkligen spränger ut bakgrunden. Då är det alltså Nifty 50, alltså det är... Det heter Canon 50 mm 1,8 eller någonting sånt. Men det kallas Nifty 50 för att det är så billigt och det är riktigt finurligt objektiv. Det finns även autofokus på det. Och sen har vi det här objektivet som jag nyligen köpte som är så sjukt grymt. Alltså det här objektivet, det är helt galet. Men som sagt, det är ett 16 mm till Micro Third kamera. Och Micro Third är en... inte full sensor. Vi kommer gå igenom sånt där sen. Men det innebär att det är 16 mm. Men kameran kroppar det. Så det är ungefär 25 mm. Så det funkar att vlogga med. Det är alltid insommat. Men inte lika mycket som det här Nifty 50. Nu känns det som att jag gick väldigt, väldigt off topic där. Och det känns som att jag är sjukt dålig på att förklara det här. Vad bländare är för någonting. Men har du liksom någon undring, så skriv en kommentar. Så förklarar jag det för dig. Men i det här avsnittet så är det bara bländare. Så i nästa avsnitt så kommer jag ta... slutar tid, vad det är för någonting. Och det är inte tiden som du slutar jobbet, utan det är någonting helt annat. Det ska vi gå igenom då. Men har du några funderingar på vad bländare är för någonting, så skriv en liten kommentar, så kommer jag gå igenom det med dig i kommentarsfältet. Men nu har jag gått igenom ganska simpelt vad bländare är för någonting. Så det här var första steget för dig att kunna komma till manuellt i fotoläge och i filmläge. För det är samma manuella grej. Men om du tyckte den här videon var intressant och fann den informativ, eller vad man ska säga, så får du inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera, kika in sociala medier och allt sånt där skit, så hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej! Lera på steg! Booyah!